Ultimate Team och FIFA, så det var så länge sedan. Så vi går väl in och kollar, vad fan är det som händer på FIFA just nu? Vad är det som sker? Hallå? Level up! Oh, helvete vilka kort! Enzo Fernandez, Renato De Bruyne, okej. Okay. Jag har 13 000 FIFA points. Åh, oh, bra. Nu spelar jag från FUT-nivåhöjnings första lag tillgänglig FUT, och det är i en vecka. Jaha, i butiken, vad fan har jag för kort här? Alltså, jag har inte gått in på FIFA på ett bra länge. Och vi har ett TOTS / TOTS Moments, eller Shape... Okej, vad är det här för någonting? Okej, vi tar och kör då. Ett playpick här från Shapeshift och TOTS, tror jag. Vet du fan, vi kör en av fyra. Kan det vara någonting bra? Det är David. Han är väl han var okej, va? Nu vet det fan alltså. Okej, han är inne i butiken. Och sen har jag 17 pack i butiken just nu. Det kanske är något helt otroligt också i butiken som vi kan öppna. Ja, dåligt. Dåliga packs, dåligt. 3,85, 10,85, 2,83, 2,83, 2,84, 3,84, 3,83, 5,85, 7,84, 7,85. Alltså det är bra packs, hörni. Nu är det fan pack opening. Men innan vi öppnar måste vi fan veta vad fan jag ska packa. Vi har ett lag här med Renato Sanchez, Timo Werner, Vlahovic, Fekir, Corona, Fernandes. Alltså det är Renato, det är Werner, det är Fernandes jag vill ha. Sen har vi även Kevin De Bruyne, Davis, Cavani och sådär. De Bruyne kostar 11 miljoner. Nej, det är alldeles för överprisat så. Alltså. Skojar du? Ja, ge mig De Bruyne i det här packet då. 82 plus garanterad och vi får ingenting. De dåliga packsen var ju dåliga. Det är man inte liksom förvånad. Det sista dåliga packet då, det kommer ju vara sämst. Jajamän. Kliv mot de bättre nu då. 283 plus. Ah, det ska jävligt mycket till om vi ska få någonting bra. Ah, vi får ju inte det. Det är Spanien, hög i mitt. Nej, 84. Jag sitter liksom och öppnar packs just nu. Jag vill ställa en fråga till er. Om du skulle rata din packlack 1-10 under det här året, skriv liksom, hur bra har din packlack varit? Min har ändå varit bra. Framförallt under Team of the Year packade Benzema, Eddie Militao. Och sen har jag packat väldigt, väldigt många bra spelare. Jag öppnar dock mycket, mycket packs, det gör jag. Men jag skulle ändå säga att min packlack i år har ändå varit bra. Skulle säga att det har varit en 7a, skulle jag säga. Men jag vill veta hur din packlack har varit, som sagt. 383 plus nu då. EA, det är nu ni ska börja ge oss bra spelare. För ingen spelar skiten längre. Och ja, nu börjar vi gå mot en lite bättre 2-4 plus. Ge oss level up-spelare. Nej men, inte sen the walkout har vi fått idag. Kom igen då. Walkout. Ah, nu är det riktigt, riktigt bra. Vi börjar med 385 plus. Det är nu det ska börja hända saker. Level up-spelare. Nej, det måste vara första walket i alla fall. Belgien, anfallare, La Caca. Okej. Ge mig Enzo Fernandes. Enzo Fernandes är den jag vill ha. Så ska vi fixa honom till en högre rating. Här får vi ingenting. Om det inte är så att de kommer upp längst bak i packet. För nu får vi ingen walkout. Fan, får vi 84 bara? Vänta. Det är 7,84 och jag får bara 84. Nej. Packlaggen EA, vad fan. Gyssa lite på det nu. Ah, ja, 5,85 plus. Det är nu det ska börja hända saker. Det är nu det ska börja hända. Walkout i alla fall. Väldigt, väldigt bra. Det kommer vara en Thiago Silva. Nej. Marquinhos. Men nu frågan, är det level up bakom? Är det det? Nej, det är det inte. Det var ett väldigt bra pack ändå då. 7,85 plus då. Come on boys. Det här var en SBC som gjorde för länge sedan. Ingen level up. Guldkorten är ju bajs. Det är en Mané. Level up bakom. Nej. Vad fan är de då? Och nu är de här jävla dubletterna. Och vi har inte ens kollat vad det finns i SBC:er. Vad har vi då? Vi har, de här spelarna vet jag om sedan tidigare när det var den där promon. Acuña. Flashback. Centimit. Han ser helt brutal ut. Två trupper. Jag vet inte, ska man göra Acuña? Jag har fan ingen aning. Det här kortet ser fan riktigt bra ut. Sen har vi Sterling. Okej, Sterling. Det här kortet ser inte så bra ut. Men jag fattar det som att man kan göra honom högre rating och sådär. Kanske gör honom en trupp där. Sildilia. Jaha. Savanier. Och sen har vi 90 plus ikon. Nej, det är ju samma som vi har haft det hela jävla året. Man kan göra två stycken, så det kommer vi göra. Vad vi sen, där har vi... det var den vi öppnade innan då. Det var den vi öppnade innan. Den var inte bra, men den gör vi förmodligen. Har vi någon mer? Jag tror inte att vi har någonting mer. Eller? Skimrande silverpågradering, nivå, höjd, bla bla bla. Daglig inlång, det måste jag göra. För fan, det måste jag göra. Annars har vi ingenting. Så slänger vi in gubbarna här då, i den första SBC:n. Då har vi fan riktigt jävla sjuka packs hela videon. Kör vi Big Boy då. Ge oss en jävla level up. Hur svårt det ska det vara att packa dem egentligen? 10,85 plus. Nu sakta i backarna. Om ni inte visste det, så är jag alltså ambassadör för Tele2 Gaming och den otroliga turneringen Unlimited Cup, som är skapad av såklart Tele2 men också Samsung. Och just nu har du chansen att vinna 20 000 kronor och feta utrustning från Samsung. Det kommer totalt spela 6 stycken turneringar. En är på OG:n, alltså PS4 och Xbox One. Resten är på NewGen, alltså 5 stycken. Ha, anmäl dig till turneringen nere i beskrivningen. Inga proffs får vara med och spela, så det här är en turnering för dig och för mig egentligen. Så du kan alltså anmäla dig till alla 6 turneringar om det skulle vara så. Och den första turneringen
registreringen startar den 22 juli och anmälan är öppen just nu. Så ta anmälan innanför för att ha en jävligt rolig grej men också en chans på att vinna 20 000 kronor och feta produkter från Samsung. Varje turnering ger dig egentligen, vinner du den turneringen så ger dig en plats in till finalen där jag kommer att vara. Och där förmodligen du också är om du anmäler dig, så se till att göra det. Ingen level up här, det måste vara att de är bakom i alla fall. Det kommer vara en Modric, okej. Modric och sen de här jävla Tetris-korten bakom. Kom igen nu. Varför ska de vara lika svåra att packa som en jävla Team of the Year? Det betyder i alla fall att vi kan lämna in andra truppen i det här ikon-playpicket. Så vi kanske kan få någonting bra för en gångs skull. För dem, alltså min packlag 1-10 när det kommer till ikon-picks, ikon-packs, hero-picks, allt det där. Typ en 2, de har varit riktigt dåliga. Men fan, vad har jag för lag då? Jag vet vad jag har för lag, men ni kanske inte riktigt vet. Det är det här jag kör med just nu. Kantio gjorde jag i min stream för länge, länge sedan. Och den här killen, Milinkovic-Savic, kan vara ett av de roligaste och typ bästa mittfälterna faktiskt har använt. Han är fan brutal. Sen har jag Cech som striker, för såklart måste vi det. 17 mål på 23 matcher. Mbappé där, Neymar packat som ni vet. Leao också packad. Ronaldinho och Vinicius är på bänken. Det är otroligt. Sambrotta bänkade också tack vare Milinkovic-Savic. Sen har jag Vitinha här. Alltså, det är ett ganska tråkigt lag här. Allting är packat förutom Varane som jag köpte 600k. Vad fan kan han kosta just nu? Han måste kosta typ 100k med den här marknaden. Ändå 400k. Jag går back, men han behåller ändå lite av värde. Och det här är mitt lag ändå. Vad tycker vi om det? Jag tycker ändå att det är bra. Det känns som att det är ganska sweat det här laget. Ja, vi kollar då. Vi har lite kampanjpaket då. Vi har så mycket som 500k pack. 100 kort. 10 är 87 eller högre. Det är 92% chans på level up. Det där ska vi fan öppna. Men vi börjar med den här dock istället. 15 stycken som är 85. Oh, det där gillar jag. Vi kan öppna två sådana. Så vi börjar med första. Alla dubbletter skickas rätt in i ikon-playpicket. Men level up vill vi ha nu. Level up. Och jag hoppas att de kommer bakom, för vi ser dem ju aldrig. Benzema, han är snygg. Level up, Enzo Fernandez, gör det bara. Varför får jag inga level up? Jag förstår inte. Va? Med Benzema och med icke någon jävla level up som inte får, så har vi ändå vårt första 90 plus ikonspelarval. Hade ju varit lite spännande nu att se om jag kan lösa en bättre draft än i förra videon när jag körde min den här ikon draft discarden. Och det lyckades få förra gången var väldigt dåligt. En 189 rated draft, alltså 89 i rating. Jag fick ju hög rating, men det var kemin som svek mig. Så nu är det bara jävligt kul att se vad händer. Kan vi få bra kemi? Får vi en 190 rated draft, då får vi behålla ikon playpicket som jag kommer öppna. Vi börjar med 4-3-3 kontrollerat. Jag hade gärna haft en cam, men nu har vi inte det. Kaptenen kommer vara ganska dålig. Baggio tar jag väl. Ratingen. Andra centimeter då var någonting helt jävla otroligt. Ni behöver inte spara på något jävla krut alls just nu. Vänster ytter har vi en 1,96. Oh. Höger ytter då har vi en Messi Team of the Year kanske. Det är en vanlig Messi. Nej, vad tråkigt. Kör vi Gabriel Strefesa eller vad han heter. Anfallaren då. Bjud på någonting i en rush. Alltså, tråkig start. Men ändå stabilt med lite ikoner. Vi börjar med den defensiva mittfältaren då. Här har vi. Ooh, Bayi. Kimmich är skön rating. Makelele gör det bättre i kemin faktiskt, om vi skulle tänka så och vara lite tråkiga. Jag kommer vara lite tråkig faktiskt, för jag vill kunna secure det där ikon playpicket. Här har vi jättebra Petit och Baresi. Kolla här, Petit har vi. Vi har ikoner, ikoner och ikoner. Det är det vi har. Och här har vi De Ligt. Vilken jävla draft hittills. Eller, det är inte så bra. Skön rating i alla fall. Högerbacken. Det fortsätter lägga in bra gubbar. Oj. Zanetti. Alltså det kommer vara full ikonlag just nu. Det kommer vara det. Vänsterbacken har vi Alfonso Davies. Han har De Ligt. Jättebra. Vi har några positioner vi måste byta ut. Och det kommer vi fixa. Målvakten. Vi kör Mandanda där, för vi har lite franskt. Alltså vi har 92 rating. 19 i kemi. Väldigt dåligt. Vi börjar med första reserven då. Dzeko, Del Piero, Neymar. Jag vill ta Neymar här alltså. Jag vill ta honom. Men grejen är nu. Tar jag Pedri har en bra länk med Gavi. Men det gäller att vi får någonting mer från La Liga också. Ah, vad svårt. Ja, jag tar Neymar. Alltså man kan inte säga nej till Neymar. Man kan inte säga nej. Efter Neymar några centimeter måste vi ha. Kom igen. En Kunko 92 tar vi. Bonaventura. Oh, vet du vad? Jag säger fram en Bonaventura här. Bara för att få ingen kemi alls. Där gör jag bort mig. På riktigt. Jag gör bort mig. Efter Bonaventura då. Saliba. Kör vi näst sista reserven då. Kom igen nu gubbar. Kom igen. Ge oss det vi vill ha. Det här är inte alls det. Det här är inte alls bra heller. Joao Mario tar vi. Sista reserven då. Ge oss bara en dålig spelare. Nej. Ja, vi har en hel jävla bänk att jobba med nu då. Bonaventura och högerytten. De måste ut. Nej. Snälla nu. Kom igen. Okej. Anthony kanske. Vi har ju inget Premier League alls. Men jag tror om vi kan lägga in dig
där. Om vi lägger in Nelson då, då går vi upp till 20 kilometer. Nej, nej, nej. Det ska mycket till när vi löser detta. Vad fan då? Ooh! 97 Bellingham. Vi har två stycken från från Bundesliga om jag byter ut Saliba. Men Guendouzi och Frans. Jag kör Bellingham. Vi kommer inte få fullt i kemi på det här. Men Bellingham ska in. Vi har 22 i kemi har vi. 22 i kemi med fyra spelare kvar. Och vi kommer få en... Sumare. Ger oss ingenting. Nej. Okej då. Vi får försvara nu. Nej, det är mörker. Det är mörker. Det här är mörker. Jag kommer inte kunna fixa någonting tyvärr. Sista försvararen spelar ingen roll alls egentligen. Och sen målvakten hjälper oss nada förmodligen. Ja, nej, alltså vi har en jävla skön rating av det, men kemin, jag försökte fokusera på det. Men jag får jag säga att jag hade otur. Jag hade otur. Ja, vi hoppar väl in då och kör Redicom Playpicket. Och vill ni ha en video när jag kör mer draft, när jag försöker slå rekord, för det går att få riktigt sjuka draft. Ni har skickat in till mig, jag har fått 94 rated och riktigt, riktigt bra. Det går, det är bara jag som är... Jag har lite otur när jag tänker. Men vi kör då. Det här ikonpicket har öppnat 1000 gånger. Så det ska mycket till om vi ska få någonting bra. Men nu fixar vi det. Eller inte. För jag kommer bli tvungen att skada den här spelaren som är... Gerard. Ja, det skadar honom mer än gärna. Steven Gerard. Ner i klåkorna. Hej då. Ja, vi tar och öppnar ett bra pack nu. Där jag vet att jag får behålla saker. Vi är fortfarande på jakt efter vår första level up-spelare. Nu då. 2000 FIFA-poäng. Den 10 juli när jag spelar in detta. Får vi en brasse, en målvakt och en Allison. Och bakom, det är nu De Bruyne kommer. Kan han komma hem? Oh, två stycken! Pacho Vlahovic! Jag tror inte att någon av dem är bra. Vlahovic är 93 rated, det är hög rating. Men han kostar bara 43k, Pacho kostar 24k. Men vi har packat level up, så ja. Ändå fått två stycken level up nu. Men vi har det bra packet kvar där det är 100 jävla kort. Det är 92% chans på... en level up. Och nu hörni, ge mig Enzo Fernandez, snälla. Han vill jag ju ha. Så vi kör 3000 FIFA-poäng. Nu, kom igen då. Och det är synd att level up inte faktiskt kommer upp på, i packet. Ge mig en Mbappé så kan det skada honom. England, och det kommer en Harry Kane bakom Kane nu. Var helt otroligt. Bara laddar, hallå, får jag inte ens se vad jag har packat för någonting? Vad fan? Ja, vi får ett nytt försök då. Det här var jävla antiklimax, fast spelar typ ingen roll. Nu då, här ser vi. Vänta, vad? Bara tre walkers. Jag hoppas att det är en jävla massa walkers i dubbletterna. Eller skitmånga level up. Vi går till höger i alla fall. Kom igen. Nu då! Fekir. Den där jäken alltså. Fekir, 4-star. Han kostar 35k igen. Alltså, vad fan är det för kort? Men det kan vara mer, för om jag skickar in dem här i klubben nu så kommer det bli error, trodde jag. Om vi gör så här, nu kommer det fler spelare. Nu kommer det fler. Jajamän, okej. Diaz, Verratti, Rodri. Har vi en till level up kanske? Vi har Corona, okej. Han kostar 27k. 5-star dock. Men tyvärr ingenting som är bra för oss. Men det är ändå två stycken level up i samma pack. Vi har en jävla massa dubbletter nu. Det är dock lite, jag trodde det skulle vara fler walkers än vad det faktiskt var. Men jag tror vi kan göra en SPC för det här. Och där har vi det som är faktiskt dyrare och bättre än vad ikonpicket är. Det är fan en 88 och 90 rated trupp. Det var så alltså det första picket vi öppnade i den här videon. Och det var liksom inte riktigt jättebra. Men vi tar väl köra andra chansen nu då. Alltså shapeshifter, det finns ju riktigt fina gubbar att faktiskt få. Ge oss någonting otroligt då, IE kanske. Så avrundar den här videon på ett bra sätt. Och vi kör våra playpick och då får vi Simons och Dybala. Alltså Simons, jag alltid vill testa Dybala. Det där känns ganska bra. Jag vet inte fan vad de kostar. Men Simons var över mille för att nu är förmodligen mycket billigare. Han är bara 100k. Han är det dock. Men jag tror han är faktiskt skrivs. Dybala dock är 380 000 mynt. Så jag tror vi tar och kör en Dybala. Pepe ser, han ser fin ut att göra. Men Paolo Dybala ser ändå som okej faktiskt. Vi kunde ha fått betydligt bättre spelare. För hade vi riktigt, riktigt bra packs som öppnade idag. Så vi hade väldigt, väldigt många bra packs. 2 500k packs. Det är 1 500k pack. Och 2 400k pack. Mina 10-5. Ja, men ni såg ju själva hur pass bra de är faktiskt. Någonting jag vet är att jag kan inte spela draft. Jag är dålig på att bygga draft tydligen. Och jag har okej bra packlag. Men glöm inte bort att registrera er till Tele2-turneringen om ni är sugna. Det finns en länk i beskrivningen till det. Då man har chans att vinna 20 000 kronor. Och man har chans att vinna väldigt fina priser. Så se till och registrera dig nedanför till de här olika turneringarna. Så syns vi i nästa video med en ny karriärläge. Jajamän.